Idag ska jag visa hur vi gör din alldeles egna ingefärashot. Enkelt, billigt, svinnyttigt. Häng med! Ja, och för att göra en god ingefärashot så är det inte mycket du behöver. Du behöver 1 liter vatten. Självklart ingefära, 200 gram ungefär. Du behöver också 2 härliga goda citroner. 2 matskedar honung. Och som alltid, ju bättre råvaror du tar desto bättre. Ekologiska citroner, riktigt närodlad god honung såklart. Men nu kör vi. Plocka fram det du behöver nu då. Det är alltså 1 liter vatten, 1 kastrull att värma det i, 200 gram ingefära, 2 goda citroner, 1 rivjärn och honung. 2 matskedar honung ungefär. Sätter vi igång. Vi börjar med att hälla upp 1 liter vatten i en kastrull. Sen är det bara att börja riva ingefäran. Jag brukar ta den grova sidan på rivjärnet. Funkar kanoners. Det är bara att köra. Så då har vi rivit all ingefära där. Jag har satt på värmen. Jag kör 6an på min. Det blir rätt lagom. Det får inte koka nämligen. Det ska vara så att du inte riktigt kan ta i det. Men inte bränna ur alla goda nyttigheter i den. Så, och så låter du den småmysa där på värmen i en halvtimme ungefär. Så kommer den suga ut allt det göttiga ur ingefäran där. Så vi har det i vattnet här sen. Så, och efter 30 minuter ungefär ställer du av den på värmen och så låter du det svalna lite grann bara. Så, då har det svalnat. Då ska vi bara sila ut det och hälla över i en annan behållare. Då tar vi fram silen, kör. När jag hällt över allting så här så brukar jag ta en sked och bara pressa ut. Det sista ur den här rackaren. Så, det som återstår, då ska vi pressa ur saften ur 2 citroner i ingefärajuicen. För att slippa få med kärnor så har jag silen även till det här. Och det sista vi behöver då är 2 matskedar honung. Blanda runt honungen tills det löser upp sig, sen är det bara att hälla upp i din flaska. Så, där har du en egen flaska ingefärashot. Grymt bra i dessa tider när det är mycket förkylningar och grejer. Känner du i halsen, häll upp ett lite gott glas shot, kör. Svingött. En sak till. Den här håller sig fräsch om du ställer den i kylskåpet i 1 vecka ungefär. Så ta varje morgon, ta en shot. Känner du i halsen att du har något på G, ta morgon och kväll. Vilket som. Mer tips. Likea, prenumerera, skriv lite goda kommentarer. Häng med.